Det här är vår antikolikna flaska i storlek 330 ml som är vår största flaska. D-nappen är utformad att efterlikna mammas bröst, vilket gör den perfekt att kombinera med amning. Nappen har också en kolikventil, vilket ger ett jämnare flöde för barnet och mindre luft i magen. Klumpar kan ibland sätta stopp, vilket stör den naturliga rytmen för barnet. Och därför har vi ett mixernät i flaskan som löser upp eventuella klumpar när du blandar välling eller ersättning. I varje flaska medföljer en behållare som gör det lätt att förbereda för nästa måltid. Behållarna är också staplingsbara och smidiga att ta med. Som ni ser har flaskan en rak design som gör den enkel att rengöra, och på baksidan finns en tydlig måttfärg. Självklart är alla våra produkter tillverkade i säkra material och givetvis BPA-fria.